I de tidigaste samhällena fick kvinnan makten på grund av sin fruktsamhet. Kvinnan födde ju barn och brukade jorden. Männen sprang omkring och jagade. Det var svårt och som i regel fick de inget. De hade för vana att skrika och hojta så att vilddjuren flydde innan de kom tillräckligt nära. Ja, folk visste inte riktigt vad som var orsaken. Men i alla fall kom de ofta tomhänta hem. Och det de kunde bidra med var på inget sätt nödvändigt för att samhället skulle bestå. Mannen kom därför att betraktas, mer eller mindre, som en belastning. Kvinnorna fick härmed inte bara egendomsrätt över jorden, utan också över männen. När en kvinna knöt en man till sig fick han ge henne allt han ägde eller hade ärvt från sin mor. Arv måste ju alltid gå genom modern, eftersom att det är omöjligt att veta vem som är far till vem. De unga männen suckade. De var för evigt hopplöst insnärjda i sin egen biologi. Hur skapar vi könsnormer? Vad gör vi för att upprätthålla könsnormer? Och hur upplevs samhället för någon i en annan position än du själv? Det här är frågorna som Live Sigrids dotter utgår ifrån. Det är ett live inspirerat av boken Egalias döttrar. Den 14-17 maj kommer vi hålla till i Risön i Uppland. 18 april är det obligatorisk workshop i Uppsala. Och det var allt vi ville säga.